Välkommen till en ny vlogg. Jag och Manti sitter och äter lite frulle på Elite hotell där här i Vasastan. Man hatar ju inte hotellfrulle, hotellbuffé. Det vet ju ni vid det här laget. Men nu ska vi hugga in, sen ska jag och mamma ner på spa. Det ska bli mysigt, Mamsi. Vidare till båtevent. Det är så jävla chockad. Hej! Så roligt alltså. För den här donnan har lunch med restaurang. Alltså så jäkla trevligt. Ska äta pasta med lunch. Nej, alltså vi tjuvkikade på dukningen där nere. Ja. Alltså så fint. Som ni såg så var jag på träning med, alltså bootcamp har jag börjat på. Mimmi Kapell håller ju i så bra träningsklasser. Alltså om ni vill ha tips på liksom skitnice tjejträningsklasser i Stockholm så borde ni verkligen gå till Mimmi studio. Jag har kört lite olika sådana bootcamps innan. Nu vet jag inte om ni hör mig för att det blåser. Jag har ju som sagt gått på flera sådana bootcamps och hennes pass är alltid så nice. 45 minuter. Tiden går så fort och det är så jobbigt, men som sagt tiden går så fort förmodligen för att det är så kul liksom. Så att om ni vill ha liksom garanterad träningsverk men ändå rolig träning som går fort så är det Mimmi. Och det är så jäkla härlig stämning. Bara massa härliga tjejer som är peppar och det är otroligt. Så nu har vi kört utomhus, eller den här passet körde vi utomhus och vi ska köra det på torsdag också. Och sen nästa vecka är det 2 gånger. Så ja, riktigt pepp. Alltså jag körde vi körde armar och jag orkar typ inte ens hålla upp kameran. Då vet man att det har varit ett bra pass. Hemma igen och alltså jag måste bara säga också angående träningen. För det första så var ju alltså Henrik Schyffert var i parken och hans barn typ stod och tittade på oss när vi tränade och började liksom dansa till musiken. Jag tror att det var andras barn också, för det var typ ett helt gäng med barn som började liksom dansa bredvid oss och sånt där. Det var så gulligt, alltså som små cheerleaders typ. Men så roligt att det var. Jag bara sa till andra tjejerna, jag bara, är det Henrik Schyffert? Skitnice träning, ni måste verkligen testa. Jag känner mig helt mör nu och som tur är så har jag redan lagat middagen till ikväll. För att tidigare idag så lagade jag falukorv, makaroner. Look at this, hörni. Så nu åker den här in i mikron. Och så lite ketchup på. Lite ketchus. Det är som att säga att Wild Kids vet den referensen så att säga. By the way. Kolla vad jag fick tidigare idag. Tidigare idag. Är det en låt? Varför fick jag det på huvudet? Tidigare idag. Och jag gick hem. Tidigare idag. Ja. Hörrni. Jag fick i alla fall ett bud från The Healthy Co. Tror jag de heter. Och det är såna här typ som Nutella fast sockerfria. Palmoljefria också. Så det här, förlåt men det här så helt sjukt ut. Jag har smakat från det här märket innan. Jag har för mig att jag har smakat en så här vit choklad Nutella, eller vad man ska säga. Men här har vi då banana cake flavored spread och chocolate ball flavored spread. Och klassisk hazelnut cocoa. Den kommer ju nog vara min minst favorit. Men de här har jag höga förväntningar för. Och sen såna här, alltså packs med liksom breadsticks. Sluta prata engelska. Det är såna här små liksom paket med breadsticks och sån här chokladkräm. Så smidigt, ska man bara ta med, doppa. Väldigt trevligt. Jag tänker, alltså jag är jättesugen på att testa nu. Men jag
like the influencer I am, så vill jag spela in en TikTok när jag testar dem. Så att man får liksom verkligen first impression. Se om jag kan filma till er då också. För att jag antar att ni också är jättesugna på att höra om de här är goda. Den som lever får se. Och jag tänkte egentligen också att jag skulle svara på lite frågor i den här vloggen. Men nu känner jag redan att jag har börjat filma en del. Men jag kan svara på några ändå. Jag tänkte också bara fråga er om en sak. Tycker ni, alltså för nu känner jag att mina vloggar har varit så sjukt spretiga. Det känns som att så här, jag filmar typ lite från olika dagar. Och det blir lite hoppigt. Alltså tycker ni att det är najsare att jag filmar liksom mer från samma dagar? Så att man vloggar bara typ under 2 dagar till exempel. Och så blir det mer från de dagarna. Så att det blir lite mer sammanhängande. Eller är det nice att ha lite så här highlights. Eller liksom när jag tar upp kameran från hela veckan. Let a girl know. God morgon gänget. Jag håller på att sminka mig. Jag gjorde bara ett litet avbrott i sminkningen för att jag håller på att beställa lite födelsedagsblommor till Klara som fyller 35. In och gratta henne. Ni bara, det var förra veckan. När den här kommer upp. Så var det ju förra veckan. Men grattis till min älskade Klara som fyller 35. Det är så tråkigt att hon inte är hemma så man kan fira henne. Men det ska skickas lite blommor till henne i Spanien. Och det är lite omständigt här. Så nu är transaktionen igenom. Det blev den blomman. Den känns väl fin. Lite färgglad, precis som Klara själv. Men då ska vi fortsätta sminka oss. Jag var nämligen iväg på... vi har inte frågat. Jag och Jonas var iväg för att jag köpte en så hälsokontroll. Alltså jag och Lojsan har ju pratat om att vi vill göra det. Och nu kände jag att nu är det dags att ta tag i det här. Så jag köpte en sån här hälsokontroll för mig och Jonas. Och en så här helomfattande. Så att i morse så var vi och tog blodprov. Och det ska bli så intressant. Alltså lite läskigt. För att jag köpte en sån helomfattande som ska ta även så här koll på ens hormoner. Och jag tänker att det är skitbra med tanke på att vi också försöker bli med barn. Se lite hur om det är någonting avvikande eller så. Alltså jag vet inte riktigt vad för typ av resultat man kan få via ett sånt här blodprov. Men fortfarande skitnice att se om man har liksom någon vitaminbrist eller någonting sånt. Alltså jag är ju väldigt pigg och mår bra. För övrigt, ni som kollade på förra veckans vlogg. När jag hade en dipp. Jag kan glatt meddela att det förmodligen var PMS. För jag har fått min mens nu. Och som för övrigt var jättesen. Så att det var ju också jobbigt när den är sen för att man blir glad. Så är det falskt alarm liksom. Men det var falskt alarm på att må dåligt och vara nere i en dipp. För nu mår jag toppen igen. Så det är ändå bra. Men nej, jag var ju nere förra veckan. Nu mår jag jättebra. Och generellt så är jag ju liksom väldigt pigg och glad och sådär. Så att det känns inte som att jag borde ha brist på någonting. Jag har gjort ett sånt här test. Jag tror att det var typ 2019. Och då var jag dessutom vegetarian. Och då hade jag inte brist på någonting. Det enda jag hade förhöjt var liksom att jag äter lite för mycket socker. Så jag fick så här, vara lite försiktig med det för du har förhöjd risk. Eller liksom, ja, diabetesrisk liksom. Så att vi hoppas, jag har ju absolut inte kuttat ner på det. Men vi hoppas att det ändå ser bra ut, alla testresultat. Det ska bli så spännande. Okej, vi sitter i taxin på väg till event. Det är skittråkigt väder ute. Även om ni ser. Det är verkligen spöregnar. Och det är ett event med Lovisa Vorga håller i ett event med Big Book. Så det är lite nya kläder från Big Book då som släpps. Och de var så fina, men de är sjukt somriga. Och det är verkligen jättedeppigt väder ute. Men då körde jag lite styling med gummistövlar till. Får se hur det såg ut, för jag fick jättebråttom. Men det ska bli mysigt i alla fall. Käka lite lunch, vi ska ut till något slott. Så ni får ju såklart hänga med. Jag tänker att jag skulle ju svara på lite frågor. Och det är en del som undrar vad Jonas jobbar med. Och han jobbar med... det är så svårt att förklara vad andra gör när de har så här oklara jobb. Han är project site manager på ett sportmediabolag. Så att han har hand om typ olika hemsidor och med så här affiliate marketing och sånt där. Eller affiliate länkar och sånt. Och han trivs bra. Det är
ett bolag, ett dansbolag. Och han är ju man bara som om det spelar någon roll. Men han trivs väldigt bra. Innan det så jobbade han på ett e-sportsbolag. Och innan det så jobbade han på med så här brandtätning. Alltså åka runt liksom och täta i väggarna. Alltså det är så specifikt. Jag fattar liksom inte hur man hamnar in på de här sakerna. Väldigt intressant. Men så kul. Ja, det är det han gör. Nu är vi framme på Åkeshovs slott för lite event. Oj, oj, vad fint! Hello Queen! Hi Queenie! How are you? Bra! Oj, double. Yeah, double. Hello! Oj, oj, vad mysigt! Jag är hemma från eventet, jag har suttit hemma och jobbat hela eftermiddagen. Och nu är jag ute på en liten promenad, behöver göra ett ärende. Jag behöver gå och köpa en grej på glitter som jag behöver för ett samarbete. Jag tänkte att jag skulle svara på en till fråga. Jag fick en fråga så här: kan du sakna ditt tidigare jobb? Och en fråga: saknar du något från ditt förra jobb? Kan du ångra ditt val? Och jag ångrar absolut inte mitt val. Jag alltså känner att jag har världens lyxigaste jobb. Som alltså stundvis är mycket och stundvis är liksom lite lugnare. Och det är alltså det är det roligaste jobbet. Det är verkligen min dröm som jag lever. Det enda som man kan sakna är ju typ att ha kollegor. Men eftersom jag alltså flänger så mycket, springer på events och typ så här, jag och Moa jobbar väldigt mycket ihop. Vi brukar ju fota varandra flera gånger i veckan och ses och jobbar ihop och sådär. Så då blir det ju som att alltså framförallt jag och Moa är liksom bästa kollegor. Så att jag känner ju typ inte att jag saknar det på något sätt, utan det är i sådana fall rutinerna. Och nu har jag ändå så bra rutiner så att jag känner liksom inte att jag saknar rutinerna heller. Det är ju specifikt kollegorna jag jobbade med och de träffar jag hela tiden ändå. Så det enda tråkiga är väl att inte träffa dem lika ofta, alltså varje dag. Men nu har jag ändå, alltså alla har ju slutat där förutom en. Så att jag hade ju ändå inte träffat allihopa i samma konstellation som jag gjorde tidigare. Så att nej, alltså jag ångrar ingenting. Jag älskade verkligen det jobbet. För de som inte vet så jobbade jag som rekryteringschef och med employer branding på ett företag som jobbade med bemanning och så här. Så jag rekryterade framförallt receptionister och sådär. Skitkul, men som sagt jag trappade liksom mer och mer. Nu skäms jag för nu går vi förbi massa folk. Men jag trappade ner mer och mer allt eftersom. Och till slut så fanns det liksom inte tid. Och det är jag ju väldigt glad för. I och med att det betyder att jag liksom har så mycket med mitt egna. Men ja, det blev för mycket helt enkelt. Det är så sjukt för att jag jämförde nu också med liksom arbetsbelastningen jag hade förut arbetsbelastningen jag hade förut och hur mycket, alltså att jag liksom var konstant stressad. Och nu känner jag bara att jag har en så bra arbetsbelastning. Absolut, vissa veckor eller vissa dagar kan det bli väldigt mycket. Men det är aldrig den känslan som jag hade förut liksom. Så det är jag väldigt, väldigt, väldigt glad för. Kommer med mer frågor sen. Vi har käkat middag. Jag har duschat och nu tänkte jag göra lite te och mysa lite framför serier. Jag tänkte svara på en till fråga. Och det är några frågor om, för de som inte vet så försöker jag och Jonas bli med barn. Jag har ju varit öppen med det sen att vi ville det liksom efter bröllopet. Om det är någon som har missat det då så fick vi ett missfall. Alltså vi blev gravida ganska direkt efter bröllopet och fick ett missfall i december, januari. Och då har jag fått frågor nu. Hur går det med att bli gravid? Trodde du skulle uppdatera mer om den resan. Och en annan fråga, när planerar du att bli gravid igen? Och jag känns som att jag har varit öppen i mina vloggar med att så här, att jag blir besviken på att mensen har kommit och alltså allt det där. Så det känns som att ni vet väl att vi kämpar på. Jag trodde liksom alla var med på tåget att vi kämpar på. Och det, alltså jag trodde verkligen inte att det skulle ta så här, i och med att det gick så fort, eller vad man ska säga, att bli gravida efter bröllopet. Det var ju liksom typ andra försöket, eller vad man ska säga. Så trodde jag ju typ att det skulle gå fortare nu efter missfallet också. Men det är fan inte lätt alltså. Så att det är där det går
just nu. Jag vet liksom inte vad jag ska säga. Man bara, vi ligger på. Det känns som att jag har pratat om det här. Så att jag vet inte hur ni har missat det. Men nej, det är fan skittufft. Problemet med den här våren är ju typ också att både jag och Jonas har flängt så mycket. Så att jag har ju typ varit på många resor när jag har haft ägglossning. Så att då har vi liksom inte ens haft någon chans. Och jag har vetat det vissa månader innan. Då har jag vetat att så här, fan, jag tror att den här resan kommer infalla på ägglossning. Men så här, jag vill ju inte tacka nej till möhippor och Jonas vill inte tacka nej till svensexor och allt sånt där. Vi måste ju fortfarande leva våra liv. Även om vi helst bara hade velat bli gravida direkt där i januari. Det är sjukt segt, men jag vet att det är andra som kämpar på och går igenom samma sak. Så att jag hoppas verkligen att det händer snart. Så det är det som händer med den resan. Och sen var det någon annan som skrev... hur försöker du underlätta det jobbiga i att försöka bli gravidfasen i livet? Alltså, förlåt, men you tell me. Det är skitjobbigt. Det är ju alltså så tufft. Det är så jobbigt att bara gå och vänta på. Hade det varit i ens plan att man bara, men efter sommaren vill vi bli gravida. Då hade jag typ tagit vara mer på... Alltså, jag tar ju verkligen vara på livet, eller vad man ska säga. Jag har gjort så sjukt mycket kul den här våren. Men ni fattar vad jag menar. Man bara, jag har typ inte varit sugen på fest. Det enda jag vill är ju att vara gravid. Så att det känns som att jag är inställd på att jag egentligen ska vara gravid nu. Och då är det så ovärt att man typ inte... Alltså förstår ni mitt tankesätt? Jag kanske är jättekonstig ut och cyklar. Men det suger. Så att jag vet faktiskt inte riktigt hur. Alltså jag antar att det bästa sättet är... alltså underlätta det jobbiga. Typ boka in roliga saker så man har saker att se fram emot. Ingen aning. Alltså tiden har ju gått så här fort. Det känns helt sjukt att det redan har gått ett halvår liksom. Så att jag antar att det har varit... Sen har det ju varit dippar varje månad, typ varje gång mensen har kommit eller sånt där. Men i övrigt så har ju månaderna varit väldigt kul för att vi har haft så här roliga saker att se fram emot. Så att jag antar att det är mitt tips. Men jag tar gärna emot egna tips. Eller alltså tips till mig också. Om ni har något bra sätt för att underlätta resan, alltså det jobbiga med att försöka bli gravid. Vet ni en sak som provocerar mig? Det är när folk ska vara så här: det händer, du blir inte gravid för att du stressar. Du måste sluta tänka på det. Vad lätt att sluta tänka på att man vill bli... Alltså, för det första så är jag inte stressad. Jag blir ju stressad när folk säger att man... Alltså förstår ni vad jag menar? Att så här, man bara, jag tänker inte på det så mycket. Men om ni säger att jag inte kan bli för att jag tänker på det, då tänker jag ju på det. Så att det blir jag väldigt provocerad av. Jag blev så glad när det var någon som skrev typ så här: jag blev gravid ändå. Så att tänk inte på... Alltså lyssna inte på när folk säger åt dig att så här, sluta stressa bla bla. Och det gjorde ju mig mindre stressad. För att man bara, så att man bara, det stressar ju bara upp folk i onödan när man säger åt någon att så här, du måste sluta stressa. För att, alltså, nej, jag vet inte, det är bara så onödigt. Jag har ju då också så här, för att jag då blivit påverkad av att folk har varit så här: nej, du måste sluta stressa, det kommer när det kommer. Så har jag ju typ så här skitit i att ta ägglossningstester. Och det var ju, alltså för jag tog ju ägglossningstester första gången vi försökte, och det var ju då jag blev gravid. Alltså den första månaden vi tog ägglossningstester, då blev jag ju gravid. En månad innan var ju bröllopet, och då hade vi inte ens börjat, alltså då, det var ju liksom inget genuint försök eller vad man ska säga. Och det har ju då gjort att så här, för att jag ska vara så här, visa att den här våren och bara, men kolla nu tar jag det bara som det kommer. Skiter i ägglossningstester och sånt där. Och då har det ju inte skett. Så man bara, kan jag få göra det då? Och så har man lite koll. Ja, ni fattar vad jag menar. Jag har ju verkligen bara varit så här, men då får det väl komma när det kommer. Men man bara, om det bara är en så liten chans, då är det väl bättre att ändå hålla lite koll på ägglossningen liksom. Nej, do your thing, honey boos, höll jag på att säga. Men det är allt jag har att säga. Jag tror att man känner sin egna kropp bäst. Nu jäklar blir det lite mango. Det blir lite leverpastejsmacka och lite te, som jag sa att jag är besatt av. Nu har jag ingen mynta längre hemma, men färsk citron med varmt vatten och honung.
Och Jonas, vi har typ inga serier att kolla på just nu, för vi har verkligen plöjt igenom allt. Har ni tips på någon bra serie som går just nu som man kollar på som par? För att jag har skitmycket bra serier som jag kollar på själv. Så jag är så här, Jonas, vill inte du gamea något? För att jag kollar jättegärna på Molly May, Secret Lives of Mormon Wives och alltså du vet, allt sånt där. Jag klagar inte när han vill gamea. God morgon! Jag sitter och äter lite frulle, har precis varit på morgonpromenad och har nu sminkat mig. Och jag kommer att tänka på en sak, för att jag tänkte att jag skulle svara på en fråga, men jag tänkte också på en sak med hälsokontrollen jag gjorde igår. Alltså hur sjukt att jag fick mitt resultat senare samma dag. Det gick så fort. Jag gjorde ju blodprovet på morgonen och sen vid 14 så fick jag resultatet. Och det känns ju så skönt kopplat till även det här med att vi försöker bli gravida och allt sånt där. För att nu kunde jag ju se då att alla mina liksom hormoner och allt sånt där liksom står rätt till. Och det var så skönt. Så att nu på morgonpromenaden så la jag in hela min pdf. För att jag har inte fått läkarens kommentarer. Men jag la in hela pdfen i ChatGPT och bara, kan du tolka mitt resultat? Och säga om det är något, alltså så här, för att jag hade typ 2 som var gult. Allt var ju liksom grönt inom liksom intervallen. Och sen så var det 2 som var gult och en som var rött. Och den som var rött hade med levern att göra. Och så pratade jag med ChatGPT och jag får ju se vad läkaren säger. Men det är lite läskigt att det har med levern att göra. Och jag frågade så här om det är någonting som kan ha att göra med att det har varit väldigt mycket alkohol den här våren. Med alla bröllop och möhippor och allt vad det är. Så att det är väl det enda. Vi får som sagt se vad läkaren säger. Allt med liksom hormonerna och sånt såg väldigt bra ut. Och det känns väldigt nice kopplat till min liksom bli med barnresa. Så då känns det som att vi bara inte har tajmat ägglossningen. Att jag liksom inte varit hemma. Så det känns väldigt skönt. Så att jag bokade faktiskt in att göra ett till blodprov för så här kompletterande hormoner som inte man gjorde i den här hälsokontrollen, för att se lite just med hormonerna kopplat till kvinna och så vidare. Men det är så intressant. Jag kan verkligen rekommendera att göra en hälsokontroll om ni har möjlighet, för att det var jättekul att se typ att jag inte har brist på några vitaminer, och jag som inte äter så mycket rött kött, jag hade fortfarande inom normalintervallet för B12, och det är ju typ någonting som är svårt att få i sig om man inte äter rött kött, vad jag förstått det som. Så det var så intressant att se liksom att man får ett kvitto på att man mår prima ballerina. Det var som sagt bara vissa saker. Jag hade till exempel för mycket D-vitamin. Alltså hur är det ens möjligt? Jag fattar inte. För att jag har inte tagit D-vitamin sen, alltså jag har ju bara tagit det, man ska ju ta det de månaderna som innehåller R. Så att jag har ju tagit det till och med april. Och sen från och med maj så har jag slutat ta det. Så att, och i maj har ju inte varit soligt alls. Så jag fattar inte varför jag har så mycket D-vitamin. Men det stod att det fortfarande var, det liksom var på, precis på övernivån av vad som är normalt. Så att det var fortfarande okej. Att har man tydligen för mycket så kan det bli så här toxiskt. Så sjukt. Men så intressant grej. Väldigt kul att se liksom ens resultat. Och jättekul att prata med ChatGPT om det också. Och jag skickade givetvis in Jonas resultat också. Och gjorde en liten analys på den. Och det var så roligt för att vi hade typ så här en som båda låg inom spannet. Men han låg mycket högre. Alltså precis spannet till för mycket. Och jag låg på spannet till liksom lite lägre. Eller tvärtom. Och jag var så här, men gud, varför ligger du låg på den? Och så kollade vi vad det betydde. Så bara, då hade man bra muskelmassa och typ inte några muskelskador typ. Och tvärtom för mig var ju då att jag inte har lika bra muskel. Det var väldigt roligt i alla fall att läsa på om allt det här. Jag skulle svara på en fråga också. Det är någon som har frågat, är ni sugna på att köpa hus framöver? Snälla, det är min största dröm. Alltså jag och min syrra brukar alltid skämta om till våra män att vi vill att våra liksom framtida familjer, nu har ju de redan barn, men ska växa upp så som vi gjorde, med att man växer upp i hus och om man har möjlighet till det såklart, men just mysigheten. Men att det var så mysigt att bo och ha trädgård och kunna liksom leka på trädgården och ha garden party. Och det är det de hatar när vi säger garden. De bara, hur många garden parties kommer ni ha?
Vi bara, det var så mysigt när man var liten och ens föräldrar hade garden party. Så grillar man och ja, det är alltså idyllen. Och det vill jag verkligen ha. Men jag tänker att planen är att bo kvar i lägenhet till alltså barn nummer 1. För vad jag förstår som på många så blir man ju väldigt liksom isolerad. Och om man ändå bor i stan så är det nice att bo kvar i stan med första barnet. Så att man ändå liksom kan gå ut och träffa folk och allt sånt där. Och sen med typ om man skaffar ett syskon då, om det går och allt sånt där, så kanske man flyttar till hus då. Alltså jag längtar så mycket. Lojsan bor ju i hus och jag hänger ju där en del. Och det är så sjukt mysigt att leva huslivet liksom. Så att nej, det ser jag verkligen fram emot. Men som sagt, kanske något eller några år bort. Nu ska jag äta den här fullen. Jag är ute på språng igen och fixar lite jobb. Jag tänker nästan att vi ska avsluta vloggen här, men jag kan avsluta med en sista fråga tänkte jag. Och det är vad jag har för semesterplaner i år. Och alltså det är så tråkigt, men jag har verkligen... Den här sommaren är så oplanerad och det är så tråkigt. Så att, vi ska ju på bröllop nu, slutet på juni. Lolo B's bröllop, och det är ju i Monaco. Så att då kommer vi åka till... Monaco är där över bröllopet och sen stannar vi några nätter. Och vi kollade först på att stanna i Frankrike, alltså Frankrike-sidan. Men man får fasen inte mycket för pengarna. Frankrike må vara mitt favoritland, men det är fasen dyrt. Så att nu bokade vi istället, vi bokade för ett tag sedan, San Remo. Och det ligger i Italien. Så att det ska bli skitmysigt. Och jag tycker om San Remo jättemycket också, men vi har aldrig... haft solsemester där, eller man ska säga. Vi har typ åkt dit över dagen för att bara njuta av liksom typ shopping och restauranger och sånt där. Men det ska bli asnice. Så att vi kommer vara där några nätter och sen så är vi 2 nätter i Cap Ferrat som ligger typ nära alltså Monaco och det där. Som ser ut att vara jättefint när jag har sett att Lolo B är där. Så det ska bli skitmysigt. Så att vi har ju den resan. Sen har vi inga planer i hela juli. Jag tänker att vi kommer i vanlig ordning crasha Lojsan och Busters land, Johanna och Alex land, min syrra alltså, och hennes mans land. Och Johanna och Sebbe, nu vet min gamla kollegekompis och hennes kille. Hunden Brunos föräldrar, ni vet. Så att jag tänker att vi kommer crasha folks landställen. Och... i vanlig ordning. Sen kommer sommaren ha försvunnit. För det går så fort. Och i början på augusti så gifter sig Johanna och Sebbe. Så att det blir skitkul. Så att då kommer vi vara på deras landställe och deras bröllop uppe i Dalarna. Så att det är egentligen vårt... Just det! Sen vill vi boka då, i och med att vi inte har några planer, så tänkte vi att vi ska boka att åka till Spanien. För Jonas mammas kille har flyttat dit. Så han bor i Nerja. Och... Jonas mamma är ju där då alla loven liksom. Så att vi tänkte att vi ska boka. Jag ska försöka få Jonas att göra det, att vi ska göra det ikväll. För det blir mysigt. Då har vi ändå någonting att se fram emot. Om det blir liksom tråkigt väder här i Sverige. För det känns så jäkla deppigt. Om det blir en dålig sommar som det typ har varit de senaste somrarna. Men det är min sommar, hörni. Det kommer bli otroligt hur det än blir. Och jag hoppas att vi ses nästa vecka på nästa veckas video. I love you, honey. Puss!